veckan av Gratis News is brought to you by Strikewire Extreme, the toughest superline. Stockholms fiske och fritid, där fiskarna samlas. Scandica Boats 420 Vertical Pro, en stabil vertikalbåt. And Tightline.se, sportfiskebutiken på nätet. Välkomna till veckans kanal Gratis News. Nyhetsredaktionen rapporterade för ett tag sedan om att Daiwa under året ska gå över till att sköta sin egen distribution i Skandinavien. Därmed var det långa samarbetet med den tidigare distributören Bios över. Företaget sökte då nya säljare i bland annat Sverige. Rekryteringen är nu klar och i augusti tillträder Torbjörn Buster Odén som säljare i mellanregionen och Anders Bengtsson tar hand om södra regionen. Torbjörn, eller Buster som många känner honom som, är en stor profil i sportfiske Sverige. Han medverkade i den närmast klassiska filmen Gäddfeber som på riktigt satte jerkfisket på kartan i Sverige. Buster var försäljnings- samt marknadschef på Bios men går nu alltså över till Daiwa. Anders är en mångsidig, duktig fiskare som fram tills nu var säljare på Bios i många år. Daiwa tar över sin egen distribution i Sverige helt och hållet från och med 1 oktober nu i år. Vi går över till det välgörenhetsprojekt som Mikael Thorsson på Ulricehamns sportfiske nyligen drog igång. Han samlar in fiskeutrustning som sedan skänks till asylsökande människor på olika boenden. Mikael berättar att många av de asylsökande är fiskeintresserade och att utrustningen har tagits emot med stor glädje. Idén föddes enligt honom själv av ren medmänsklighet och att hjälpa människor som inte har någonting när de anländer till Sverige. Det potentiellt nya svenska karprekordet som Kanal Gratis News tidigare rapporterat om lyder numera under benämningen officiellt svenskt karprekord. Sportfiskarna godkände nämligen Birger Holmqvists enorma karp som svenskt rekord. Fisken som vägdes in på 27,46 kilo fångades i Tegelbruksdammen och det gamla rekordet putsades med ungefär 1,4 kilo. Vi går över till Norge där trycket på laxodlingsindustrin fortsätter. I förra veckan lämnades en enorm protest mot den växande laxodlingsindustrin över till Norges närings- och fiskeridepartement. Bakom protesterna står bland annat sportfiskare, miljövänner och samer. Det krav som protesterna grundar sig i är att slutna anläggningar ska implementeras till 2018. Sjukdomar ska kontrolleras. Nollutsläpp av kemikalier och ämnen som leder till övergödning ska gälla samt god djurhållning ska förekomma. Amund Ringdal, statssekreterare och mottagare av protesten, har avvisat kravet på slutna anläggningar. Han är däremot öppen för diskussion kring så kallade offshore-anläggningar längre ut till havs för att därmed avlasta trycket på kusterna. Det var allt från Kanal Gratis News. Vi avslutar dagens sändning med att påminna om månen som under de följande dagarna kommer att befinna sig i stadiet nymåne. Med andra ord storfisktider. Diskussionen fortsätter i kommentarsfältet i vår huvudsändning Kanal Gratis Live. Nu över till Studio 1, Stockholm. Kanal Gratis News was brought to you by Alumacraft Fishing Boats. Drev.se, service och reservdelar till drev och utombordare. Fågelsta Boat Trailers. And Sportfiskemässan, the Swedish Sportfishing Fair.